påstår att de missat den utanför stövlaget. Den vänster och brinner av. Alltså. Ja hörni. Det har varit en lång resa hit kan jag säga. Inte just den här resan idag, men fram till idag har det varit en väldigt lång resa kan jag säga. Närmare bestämt 6 år. 6 år har det tagit. Och det tog mig, ja, evigheter känns det som. Men idag händer det. Vi är faktiskt på väg, som ni ser att det är silverplyg till och med. Och Theo är också med. Och vi är på väg och ska besikta bilen. Och ja, det har varit stunder kan jag säga många gånger. Man har suttit där och funderat vad fan man sysslar med genom alla de här åren. Och även liksom funderat och trott att kommer den här bilen någonsin att få rulla av sin egen maskin och gå liksom och fungera. Som jag sa, det har varit väldigt kämpigt emellanåt. Motivationen har sviktat oändligt många gånger. Men på något sätt har jag tagit mig igenom det tack vare fantastiska människor som min familj som har stöttat mig och funnits där genom alla de här åren och stått ut med allt det här. Så, och ni med såklart som tittar på det här, som har hejat och liksom hållit en motivation att jag ska fortsätta. Men det här skulle inte handla om egentligen hur resan har varit, utan mer om att nu är det förmodligen en ny kapitel och en resa framåt, för att nu är vi på väg och ska besikta bilen idag och det ska bli jävligt roligt att se hur det ska gå. Givetvis är jag ju som vanligt nervös, och med den här bilen kan jag säga är riktigt nervös, för att det här är jungfruresan på riktigt. Och vi har väl rullat ungefär 10 mil hemifrån och än så länge tutar den på. Så att vi håller tummarna att den ska tas fram och tillbaka och ännu längre. Men med det sagt så syns vi när vi kommer fram dit vi ska besikta. Kör vi. Ja hörni, en liten snabb update. Vi har kommit 4 mil ungefär och än så länge så rullar det på. Och takluckan är öppen med, så jävla gött. Det är nog 30 grader ut idag säkert. Fantastiskt väder, kunde inte varit bättre. Eller det är en regn, eller vad säger du Theo? Ja. Alltid trött de där ungdomarna. Ja. Men nästa gång vi syns så förhoppningsvis har vi kommit fram. Vi håller tummarna för det. Äntligen kommit fram och det gick ju. Den gick hela vägen hit. Hela vägen. Där inne också. Herregud, fy fan. Vilken det är sjukt faktiskt att se att den äntligen står och väntar på och ska besiktas. Sista besiktningen var ju, ska vi se, jag tror det var 2010 den gjordes. Och den blev underkänd då på, kommer inte ihåg om det var bromsar och lite sånt här. Så vi får väl hoppas att det blir blankt papper idag. Får vi göra. Ja, det här ska bli skitspännande. Och då blir jag åter på favoritstationen och ska besikta. Så att kör vi in strax. Ja, då har vi blivit kallade och kör in.
Tack, tack. Det här var inte varje dag man har en 240 turbo inne. Nej, Extra välkommen. det är inte varje dag en annan kör heller en sån här. Precis, kan tro det. Gud vad fint. Herregud. Ja. Man är ju skitnervös. Jag är så nervös jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Det... Ska man behöva vara det när man kommer med en sån här fin bil? Ja. Man ska ju aldrig säga aldrig i och för sig. Nej. Ja, vi kör igång. Hej då. Ja. Kan jag hjälpa dig eller? Ja, då är vi återigen i Färjestad, Opus bilprovning och ska besikta turbon. Fy fan. Ja, det ska bli spännande här. Vad de säger. Eller hur? Du kan ta över om du vill. Du kan ta över den här. Så byter vi. Så. Det tycker jag. Ja, vi får väl se hur det går först i början med, men... Ja, till och med det. Ja, det har varit ett jädra helvete att justera de där dörrarna. Så det fick fan allt har varit ett helvete med den här bilen, det är inte sagt. Det gör sig inte själv. Tvea till och med, fy fan, den var hård den. Det är körförbud egentligen i gamla va? Ja, jag menar det. Att tvea, eller vi får väl inte hoppas idag, då blir det riktigt illa. Kom lite närmare om du vill, kan du följa med här när han är här borta med att filma besiktningstekniken här. Vi tittar på chassinumret där, ska se om vi har rätt också. Ja, ska vi se, har du något? Ja. Inte bli bländade av någonting felaktigt här. Till och med lagt sån där skyddstejp över som det är original. Det är original. Det är original ska det vara det, och det är inte många som tänker på det. Nej, det är sant. Så det sitter genomskinlig. Och rätt blev det också. Oj, Fantastiskt. filma där får du se. Rätt chassinummer. Ja, precis. Är det några tidiga brister med det? Ska det vara? Tidiga brister, ska vi kolla. Ja. Är ni med? Kanske bara rabbla upp här nu. Kanske fortsätter ni här. Det vet man Det var 2010 var det sist den besiktades. Tidiga brister. Då kör vi. Ja, 4 var det. Handbroms, rörelsereservkort, halvljus, höger inställning, felaktigt bländande. Aj. Fan. Ja, det får vi hoppas Han gick det inte är igenom idag. här. Och handbroms igen, hög ur funktion och ingen vindrutspola. Aj. Ja, vi hoppas gå bättre idag. Ja, det får vi göra. Det hoppas jag. Vi göra. har rättat till det här, hoppas jag. Takluckan är med. Jag ser det också. Och luftkonditionering. Elhissar och elspeglar och you name it. Hjälper det om jag kör ner den i Förlåt? om jag kör hit till Ställa när du vill. Ja, okej. Jag kopplade bältena för din skull. Jag tänkte det skulle vara triangeln. Det är inte den tidsenliga, men jag hittade inte den. Det var lite stressigt på väg hit ska jag säga faktiskt. Då kommer hit här, vi är ganska snälla. Ja, det var jag trodde jag var förberedd och färdig. Titta. Vertikal och grejer med. Herregud. Va? Rätt snett och allting. Ja, visst. Och avstånd och allt ska stämma. Jag började på Volvo en gång i tiden fick jag sätta den här svarta vad heter det? Tejpen som är där. Ja, precis. Du fick göra det. Ja, okej. Den på det området där bara. Ja. Han säger att han har jobbat på Volvo innan. Då fick han sätta... Och då höll vi på med de här 240-bilarna. Ja, det är därför det ligger lite nära också kanske, alltså hjärtat så att säga. Klart hjärtat bultar Ja. lite extra. Precis. Ja, fy fasen. Ja. Ja, till och Det är med. så rent och fint så jag vill knappt sätta på den här. Jag hoppas den är ren invändigt. Ja, det är nog ingen fara. Ja. Han är väldigt lättstartad så här. Alltså när du vrider det så startar han alltså, så man behöver inte liksom. Men då kan han gå ner lite i varv innan han går upp om man säger. Gamla fina K1-troniken som sagt. Men det märker du.
överväxel och Jag grejer. sitter på Lilja som ska testa den nya 240-turbon. Vad sa du? Att det är som på Liljas för ett antal år sedan. Ja. Ska hämta sin nya 240-turbo. Ja. Vad fint den går. Kan du tänka dig när de fick hämta ut de här bilarna? Va? Det kan jag tänka mig. Vilken grej. Vilken grej, ja, precis. Och verkligen en grej på den tiden. Oj. Ja. Helt neoljat kanske och jävligt. Vem vet? Titta och njut. Titta och njut. Original Volvo-batteri. Det var inget biltema där. Han måste få ta ett stort. Det är okej. Ett par timmar nedlagt på den här. Fy fan. Ja, men han går rätt bra. Ja, det är lite misständning har jag om man säger, men Det är inte mycket den går. nej. Det är nästan som man kan köra med den versionen på högen. Nästan. Ja, det här blir spännande, ja. Du kan ta den här killen. Ska vi se. Ja, jag tänkte för det skulle... Ja, den var lite... Ja, men det var inte helt galet. Jag satte emot... Jag jämförde med den andra bilen jag hemma. Mot porten och så mycket avstånd och lite sådär. Så det skulle stämma hyfsat. Jag har en längst ner där av den här, va? Det är 2 stycken kvar på vägen. Nej, inte själv. Där är han. Det är nog den andra jag på. Så det var inte helt tokigt. Ja, kolla. Titta vad fint det här kan bli. För att ställa emot en vägg bara lite sådär. För den skulle vara, tänktes, de var ju säkert jättelåga och helt fel. Ja, vi får se. Mest för att spara tid och att det inte skulle vara... Åh, vad jag har haft läckage på den här bilen. Det är bara förnamnet. Fy fan vad det har varit djävulskap efter djävulskap, rent ut sagt. Men idag hoppas jag att den är tät. Jag har till och med fått riva växellådan en gång och byta packboxen mellan motor och växel. Efter typ andra provrundan i kvarteret, bara lite snabbt. Ja, det bär det ju, visst. Vattenpumpen har jag haft nere 3 gånger. Jo. Ja. Det har varit alltså sådana grejer som inte ska vara bara liksom. Ja, det har varit mycket läckage. Bränsleläckage, ja, bromsar och det har varit mycket skit. Men vi får väl se. Ja, de sitter fast med. Ja, men. Nej, den där är nos faktiskt. Ja, den fick jag tag i för några år sedan. Och... Nej, det hade jag inte, men jag var beredd att ge, det ska vi inte säga högt, men beredd att ge rätt mycket pengar för den där grillen, för jag skulle bara ha den. Emblemet är ju inte med, man säger, men just grillen är ju, ja, det går inte att få tag i dem idag. Inte nos i alla fall, eller ja, kanske om man har tur, men de växer inte på trä. Vill du titta vidare på det? Ja, jag vågar knappt filma. Nej, men jag hoppas så stanna som vi gör den. ja, det här kan ju gå. Det här kan gå hur som helst nu alltså. Det här kan ju gå hur som helst. Tur man kan klippa och klistra när man gör de här videorna sen.
Ja. Man får ta dörren lite hårdare där om du vill. Ja. Nej, jag vågar inte filma. Ja, det var ju faktiskt helt okej. Lite men tillräckligt för knappt kört och bromsat. Fram har vi bromsar i alla fall. Ja, hoppas vi att vi ska släcka en av bristerna nu. Har fått med några än? Nej, men det var ju handbroms var det väl? Ja, jag vet. Där är den. Ja, får hoppas att den bromsar bak finns det med. Jajamän. Så. Oj, det är tvärlåsta. Ja, men det är skitbra ju. Ja. Jajamän. Pip. Ja. Jajamän. Till och med det. En brist i alla fall borta. Ja, men det ska väl vara fan om inte det funkade, men man vet ju aldrig. Då tar jag över lite grann. Ja, så tack. Ska jag släcka lysen eller? Ja. Då var jag lite i vägen för det, men Det är ju Volvo originalbatteri. Ja, exakt. Det ska man klara det. Ja, det får vi väl se. Ska vi se. Nu börjar det spännande. Nu ska vi titta lite under. Är ni med? Nu kör vi. Jag är lika spänd som du kan jag säga, men jag är bara orolig för någonstans. Oj, vad blött det var här. Var det? Får inte skrämma sådär var det. Ja, lite. Ja, men du vet ju att det är därför jag inte satt dit. Det ska ju sitta en kåpa här, men jag har inte satt dit den än för jag ville titta just om det är torrt och fint där. Det var det jag ville titta på innan jag sätter dit den. Jag förstår. Ja, har det inte blivit någonting nu på vägen då? Nej, vi får För sånt där kommer ju rätt så snabbt i så Ja, fall. det gjorde ju det sist i alla fall. Så, vi tar lite styrleder med. Så, lederna hänger med. Inga problem. Vi ska till och med i vägen här. Nej, det är inget bra. Ja, här gäller att lägga gummi mellan, det förstår jag. Så. Jo då. Det är en gammal bil. Nej, det ska vara bra, men nu är det som det är. Så att det ska vara i samma skick här som du kom hit. Ja. Så säger de flesta, ja det är en gammal bil. Så är det bara. Ja, det är det ju naturligtvis. Eller? Men man kan ändå vara rädd. Nej, jag skoj. Och den här kåpan satte jag dit igår, det är också roligt för Vilken kåpa? ja, men den här plastkåpan. Jaha, den, ja. Ja, annars ser man ju allting här under med. Men det är ju så, men visst, det är ju lite tråkigt samtidigt för man vill ju att det ska synas och så vidare när man har gjort så mycket jobb och det här. Men det skyddar ju så mycket den här kåpan för du vet det är stenskott och allting. Så det blir ju... Den finns ju inte där av någon annan, utan någon anledning. Så är det ju. Nej, Sänk precis. till lite grann. Ska jag sänka lite? Jag sänker den. Ja. Vem var det som gjorde lackeringen på den? Ja, det är preskriberat. Det är preskriberat, Ja, det är det.
Ja, okej. Ja, det ser fint ut härifrån. Ja, jag kan säga så här. Jag fick, vad heter det? Vad säger man? Stå still. Våtslipa den. Fick jag göra i 4 dagar. Innan det var inte så där jättebra kan jag säga tyvärr. Okay. Det här är tråkigt när det inte är lackat. Kolla när man har tvättat en gång. Men jag ska måla dem till ja. Men det är bättre det än när det regnar. Nej, precis. Det var nog ämnat att det skulle komma idag. Ja, jag vet ju inte. Så skötsamma lyfterna i din film. Sen ingen som kommer till oss. Åka iväg. Det är problem med lyften här. Just nu så sköter han sig. Ja. Ja, det stämmer inte där. BB står det. Det är de som har byggt däck. Som man skrev BB om någon anledning. De satte dit däck. Det är tråkigt över den. Det är ingen brännlekat eller något konstigt. Och byta den. Det sitter som en elkoppling där. Mellan regulatorn och pumpen. Den har jag bytt 3 gånger. Rörläck där. Och, ja, det är sådana här sjuka, konstiga grejer. Ja, det har varit precis. Det har varit, ja. Det ser man inte ofta. Nej, precis. Det vet jag. Den är väldigt... de är inte lätta att få tag i de där. Nej, det förstår jag. Ja, men... Ja, jag har ju jagat länge om lite på grejer. Ja. Och det har inte varit lätt att få tag i allting. I och med att man vill ju liksom, det ska ju vara så original som möjligt. Ja. I den mån det går liksom. Det är ändå en bil. Men som han är 70 år eller något sånt där plus. Ja, det är väl det till och med. Ja. Titta dekal här med. Så det står. Och på bakaxeln glömde du kanske, det kan man filma här med. Titta vad det är för utväxling och... Jajamän. Har du tillverkat de dekalerna själv? Eller nej, jag har faktiskt köpt dem av en som gör dem. Ja, det är så. Jajamän, och han gör dem precis efter din... Om vi säger som en chassnummer, det sitter ju bagaget, sitter med dekal. Där den berättar vad det är för bil och utrustning och liksom här. Så då gör han det och så alla dekal i motorsrummet och överallt om man säger. Så det... Jajamän, men de går på tag i faktiskt fortfarande. Ja, det gör de, men de är inte så billiga som allt annat. Men det är insusskyddet där om man säger. Ja, så jag har köpt på mig lite. Så jag har en annan 240 med en blå med en V8. Och den köpte jag ju till, han har berättat kanske. Så att det köpte till den också, satte i. Men det trodde inte jag på. Nej, de är ju... Alltså, förr i tiden, alla slängde ju bort dem där. Ja, och de var ju så knöliga, ja, visst, och rostade av och det här. Och, men jag tycker det gör sig, det är liksom, det är lite det här, jag vet inte, turbo och lite de där svarta som är mellan, om man säger. Ja, det är ju det som utmärker det lite som GP turbo då ju. Och ungdomen såklart. Nej, så att... Den försvinner. Den är nos också. Det är första, man säger, fick tag i alla en del bilar och det var en sån grej. Jag fick byta dubbelhäftaren för turbo för det var ju det var bara snullade sönder. Men det var ju lite svårt och allt det gjorde. Men visst den är ju... Vad har du gjort med de här? De lackat dem? De är lackade, ja. Den här... Kallar de det siden? Ja, eller något precis. Det ska inte vara blankt och det ska inte vara matt. Det är något mitt emellan där. Precis. Kan jag komma närmare om du vill killen filma också här. Du såg att de missat den där vid stövlaget. Den vänstra och bredvid på raden. Alltså vad han håller på att skoja med. Han gör bara... Jag steg pulsen här, såg det. Laget, men... Nej, men man vet ju aldrig. Tänk på hur duktig du är nu. Ja, fy fan. Alla jävla askrut. Precis. Då får man räkna med. Jag brukar säga så här.
Det är sånt här åtdragningsår. Kör lite, känna, ja det här liksom drar åt. Och, för det var ju likadant med den blåa, gjorde ju nästan ett sånt här jobb, inte riktigt. Och det var ju liksom bromsstop, satt löst. Sådana här konstiga. Har man varit på lite kammaren? Ja visst. Och bli avbruten. Ja, exakt. Vad fan var jag liksom? Ja, men. Jo, det är lätt att glömma. Får ta den långa rundan, det har ni väl här med? Det är okej om du tar den långa rundan, som sagt. Det är nästan bud på det. Det går inte bra, men tack för erbjudandet. Hade det varit inhägnat så? Ja. Men du vet, påkör man en sån här bil nere på sån här rondell. Ja. Det är ju någon som kör den vid sidan. Det är ju bara så. Ja, jag har faktiskt ställt på honom idag efter, han har inte varit påställd. Och sen försäkringen om man säger i trafik då. Och likadant, ökat lite i värdet, eller vad man ska säga, på försäkringen då. Ska följa med. Han gick det varvet med. Vilken fröjd att köra en sån här bil. Ja, jag njuter till 150% alltså. Underbart härligt. Riktigt härligt. Ja. Tack snälla ni för förtroendet. Jag fick köra besikta en bil, måste jag säga. Nu ska vi kolla miljövänlig. Ja, precis. Nu ska vi se hur miljövänlig den är. Ja, det här är spännande. Ja, Här med om du vill. vi får väl hoppas att det... 0,75. Oj! Grattis. Och går så fin som det gör. Ja, det var inte så jävla dåligt. Då ska man feta på dem lite, men Ja, det har du ingen precis. anledning att göra här. Nej. Han är ju perfekt alltså. Riktigt bra. Grattis på det med. Ja, det var väl inte bara det jag var orolig för, men man vet ju inte. Det är ju det här, som jag sa, K-troniken och det... Ja, det är väl 1, vad är det, liksom den perfekta blandningen, 1, eller fan är det, jag kommer inte ihåg. Ja, det är bra i alla fall. Ja, ska vi göra oss oskyldiga med och se vad det blir, vad den här lappen säger. Den här hade jag gärna velat behålla, det ska jag ha klart för dig. Väldigt gärna. Ja, det blir ingen, vi får ta bussen hem idag, Theo. Så mycket som du har jobbat med det här, det förstår jag, då måste jag lämna den. Tack. Snälla för förtroendet. Ja, bil. Jättefin bil, riktigt fin tack bil. så mycket. Verkligen. Ja. Jag får ta ett kort hår. Ja. Tar vi ihop i skylten här. Med mig eller bilen menar du, antar jag? Ja, men skiter vi. Ja, då bara fotar du. Alltså det här har ju varit målet verkligen, att komma hit och få göra den här besiktningen. En sån här dag, klarblå himmel. Visst. Den gick igenom, inga konstigheter alls, inte det minsta. Det gick igenom, va? Ja, absolut. Fan, vad skönt. Ja, då. Inga tveksamheter, det har vi verkligen gjort bra. Här inne var det svalt, kan man göra. Ja, förhållandevis så är det ju det. Ja, nybesiktad efter
Ja, vad sa jag nu? 2010 var det sista besiktningen och då blev han inte godkänd. Men idag... Det var väl utraderat de gamla bristerna. Ja, det var ju skönt det. Ja. Ja, det hade ju varit jobbigt om någon kvarstod. Ja, det var lite finigt. Efter 6 år. 6 år Det tog bara 6 missade år. det ju det. Ja, precis. Jävla skit. Ändå lyckas man inte. Nej, det är sant. Precis. Så här. Det är det. Det kan vara värt att filma, va? Efter 6 års jobb kan det se ut så här. Man gör det man ska. Står det föregående någonstans? Nej, de står inte Nej, där. det gör inte det. Där står CO i alla fall. Ja, just det var det. ända upp till 4. Ja, just det. Där har du bromsvärdena. Så det var Precis, nästan ja. perfekt. Och där var det nästan perfekt också. Det blir väl bättre Det när man har blir- kört tänkte ju lite. Säga, kör lite mer Ja. så rättar det till sig. Men det är som sagt för skilja 30%, så är inte i närheten. Nej, Det nej, känns precis. på något sätt. Nej. Jajamän. Så, Ja. ta den nu. Biten inte. Nej, för fasen. Var är de bilen? Det ska jag vara. Tack snälla för förtroendet att du sitter i bil. Jag är Tack jättetacksam. själv. Jättekul att du har det här. Ja, Tack snälla ni. tack själv. Vi hörs vidare. Det gör vi. Ha det bra. Ja, detsamma. Välkomna i andra bilen ni har. Ja. Hej, hej, hej. Jaha. Fy fasen vad gött. Nybesiktat 240 turbo. Blank papper. Det är inte varje dag. Och nu ska vi bara ut och avnjuta det här fina vädret på Öland med. Ja, fy fan. Ja, det är så underbart med när man är här, för det är sån fantastisk personal. Så det är galet. Men sån, ja. Riktigt roligt att få vara här och få besikta. Och den här bilen, det har ju varit planen från första början och faktiskt få besikta den här på Öland. Och att den här besiktningsmannen skulle få göra det också. Han har besiktat mina tidigare med, det vet ni ju om ni tittar på de videorna. Jaha, vad säger du? Ska vi ta och få i oss någonting? En glass kanske? Det brukar vi få göra. Och då har vi fått i oss lite att äta. Ja. Och nu är vi nere i Färjestad, i hamnen. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Som sagt, det här är ju helt otroligt faktiskt. Det är lite overkligt att man står här med bilen och ska faktiskt till och med ställa ut här nere vid hamnen med den. Passa på nu när den är nybesiktad. Eller vad säger du, Theo? Mm. Ja, men det var fantastiskt roligt att den gick igenom idag, och det är ju liksom en riktig milstolpe efter alla dessa år och den tiden man har lagt, och helt jävla otroligt. Ja, nu är det väl bara som jag säger, tuta och köra hoppas man, och njuta av det som är kvar av sommaren, så ska det nog bli bra. Tack för att ni tittade och hoppas ni gillar den här videon, och ja, som sagt, vi ses igen, återseende.